witness me. Witness me. Jävla. Nej. Först i flash och sen vi får veta det. Det är din egen flash. Witness me. Oj, men vad fan gör du? Vad fan gör du? Jag kuttar krukor! Vad är du som kuttar? Jag kan du lägga. Du sprang bakom mig. Har vi sett dem? Se inte. Nej, långt. Jag är inte åpen, jag jävla. Det var bra info där med CT. Det var. Gud, se en kille, du ser en kille, Gurra. Stod jag här med. Alltså. Ja, men jag har lite ditt jävla. Jag sitter med lite skälar som nu. Spräng inte i rummet. Flytta på det. Jag har mitt någonstans. Ja, spräng. Alltså, vad gör du? Shit, vad fint! Då gör det att han blåst i huvudet av det. Ja, ja, ja. Här är du som fan i mitten. Ja. Såg du han inte? Det sa vi inte på. Jag såg han inte. Vill ju så ut som ska höra mig. Ja. Det hus. En forest. Nej, nej. Behuskra. Behus. Ja, en där. Ser vi. Ja, det är väl klart du ska därför då. Han kommer inte. Landa då. Så sitter du och flämtar också. Nej, jag blir helt knäckt. Va? Kör stack då. Göra! Vad är det? Alla akbar. Ditt CP! Du förstör ju det här totalt. Jag är död. Håll han inne, Marka. Jag är död. Jag... Håll han Marka. Fan! Nej, kom igen, port. Ah! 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 Ah